VFU är verksamhetsförlagd utbildning. Och på rent språk är det att man har sin praktik ute på skolan. Jag har haft turen att vara 5 år på Magnus Åbergs gymnasiet med Anna Lorentzon som är handledare. Och vad det innebär för mig det är ju att en otrolig resurs har varit där. Min handledare och jag har kunnat reflektera över mitt blivande lärar-jag på ett sätt som jag inte hade kunnat göra själv. Ja, men det viktigaste man kan säga är att jag har ju fått jobb där jag hade med VFU. Men om vi tänker på det så var det ju otroligt nyttigt att få ha en handledare som tittar på vad jag gör tillsammans och sen kunna bolla med liksom, vad gick bra, vad gick mindre bra, hur hade jag kunnat göra det bättre. Det är något man kan göra själv, självklart, men att ha en handledare med en yrkeskompetens som inte jag har än var ju helt ovärderligt.